Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny kanal. Idag ska vi hoppa in i den här. För er som inte vet det här är Beautylish Lucky Bag 2022. Och det här är, eller ja, tänkte säga 2023, jag vet inte vad numret blir. Men det här är alltså ett koncept som den amerikanska hemsidan Beautylish har. Där man får, ja men det är helt enkelt en mystery box. Du betalar en fast summa, jag tror att jag allt som allt betalar strax över 1000 kronor för den här. Och man vet inte vad som är i. Och det här är liksom the mystery boxes of the mystery boxes. Jag har öppnat det, jag tror att det här är fjärde året kanske eller något sånt där. Kanske mer till och med. Jag brukar alltid köpa den för de har så mycket roliga märken på sin sida, hemsida. Det är allting från Charlotte Tilbury till Natasha Denona till you name it, hur mycket som helst. Och det är så roligt. Jag har inte ens plomberat upp lådan. Lucky Bags är ett koncept som egentligen är, om jag inte missminner mig, det är i alla fall asiatiskt, jag tror att det är japanskt. Ska vi se här, en liten sex. Och de brukar vara fina direkt på insidan så här, vi ska se. Oh ja! Lucky Bag 2023. Man köper, de här släpps alltså varje år i mellandagarna. Och sen kommer de då här nu framåt slutet av januari, så mina precis kommit då. Då står det så här: Lucky Bag 2023. Now more than ever we want to celebrate community and connection. This year's Lucky Bag design is dedicated to you, our global community. Och den är superfin på insidan. Alltså I'm so excited. Jag har fått genom åren, man får bara köpa en. Vissa år så brukar jag be Fredrik att köpa en och jag en och så. Men jag har bara köpt en enda i år. Förra året var ju, alltså jag tror inte ens att jag la ut videon då för att jag var så jävla sur. Jag fick två identiska ganska dåliga lådor. Eller var det förra året eller var det två år sedan? Och så, men jag köper ändå alltid den här. Den är så rolig att öppna. Så låt oss öppna min Lucky Bag från Beautylish. Nu ska jag sluta tjata. Lilla lappin. Oui. Alltså gud vilket fint wrapping paper. Alltså nej, vad fint det är. Okej, jag börjar med att ta bort lite prassel. Allting är väldigt välpaketerat ska jag säga. Det finns också ska jag säga en XXL variant. Den säljs inte till Sverige eller inte internationellt, bara i USA. Och sen finns det också Jeffree Star Lucky Bags. För tidigare så har ju Jeffree Star varit ganska exklusivt på Beautylish, alltså för lite länge sedan. Men numera så hatar vi ju alla Jeffree Star och sminket, så det är ingen som vill ha den. I'm just saying. Här är min Lucky Bag, jag ska inte kika. Jag ska öppna den här lilla plasten bara. Det första som jag ser är en produkt ifrån Good Molecules. Det här är i alla fall Good Molecules och det här är Beautylish, alltså jag vet inte om det bara säljs exklusivt på Beautylish längre, men det ägs utav de som äger Beautylish, förstår ni? Så att om det officiellt är Beautylish märke eller alltså om det bara säljs exklusivt där längre, det kan jag inte svara på, men det är i alla fall samma ägare. Och det här är deras Sheer Mineral Sunscreen SPF 30. När jag spelar in den här, då åker jag till Thailand vilken dag som helst. Oh, exciting, very exciting. Minimal White Cast Sunscreen Lotion. Jag har sett flera använda den här faktiskt. Good Molecules är också ett väldigt, väldigt prisvärt märke. Alltså en del av deras produkter kostar typ bara $10 eller så. So that's nice. En sak till med Beautylish som jag verkligen tycker om, det är man förbetalar tullen och sånt hos dem på hemsidan. Så man behöver inte bry sig om några extra avgifter efteråt, vilket jag tycker är nice. Okej, sunscreen. I love that for us. Nästa, jag tog två saker. Jag tar lägger tillbaka en. Det andra är ifrån märket Ilia, som vi nyligen har fått i Sverige. Där är Color Haze Multi-Use Pigment i Stutter. Jag har alla de här. Om det är den produkten som jag tror att det är. Nej, det var det inte. Jag har dock en sån här. Men jag tror inte att det är den här. Det här är deras multipigment produkt, alltså det är en sån här liten applikator man kan använda både på kinderna och på läpparna. Innan jag swatchar den här, men det känns inte som att jag har för en stutter. Jag har en ljusare jag swatchar. Låt oss ändå, jag brukar inte swatcha allting men låt oss ändå. Okej, kolla vilken fin färg. Ilia är i alla fall, gott den luktar, jag kommer inte ihåg att min luktar så här gott. Jag har en betydligt mer rosa eller så ton. Det här. Ilia är ju ett lite dyrare
skincare infused sminkmärke. Finns som sagt i Sverige nu. Gud vad roligt. Okej. Jag behöver inte lägga in den här kartongen igen. Eftersom jag har swatchat den. Vi fortsätter vidare hörni. Sen har jag fått ifrån Sonja Kashuk. Förra året så fick jag en pensel. Vi ska se här. Där är den. Jag fick två då ju. Det var förra året. Det här är också från Sonja Kashuk. Och det här är kvalitetspenslar. Japanska handgjorda kvalitetspenslar som kostar röven. Jag måste nog göra så här. För att den här kommer jag ju definitivt att kladda ut på allt jag äger. Det här är handgjorda kvalitetspenslar utan dess like. Tar man hand om en sån här pensel, då kan du använda den hela livet. Och jag kan intyga, jag har använt den här väldigt mycket under 2022. Det här är alltså Sonja G. Eller, sa jag Kashuk? Jag menade inte det. Jag menade Sonja G, sorry. Det går bra nu. Kashuk är ett sånt där jättebilligt märke att komma på. Som finns, ja skitsamma. Det här är i alla fall som jag fick förra året, heter Worker Pro. Den här heter Worker. Så att skillnaden på de här egentligen är att förra årets är lite fluffigare medan den här är lite plattare. Och hårstråna är så mjuka, okej, så roligt. Älskar de här penslarna, jag har några stycken till. Men de kostar, jag sa, they are expensive. Men som sagt, tar du hand om så behöver du aldrig mer köpa en pensel i ditt liv. I'm just saying. Okej, en lip capsule ifrån Mob, Mob Beauty, lip capsule. Ha, jag gissar, jag måste tjuvkika här nu då, ja, jag tar den här. Jag gissar att det här då är läppstiftet som är liksom, ja precis, lipstick refill i den här, som man stoppar då i den här. That's nice I guess. Jag ska inte bryta mig in i den ifall att jag vill göra en TikTok eller så om den. Har aldrig hört talas om Mob, men färgen ser ju superfin ut. Lipstick, står det någonting om vad det är för någonting? Jag tänkte om det stod någonting, om det är en satin eller om det är ett matt läppstift eller så. Men det verkar inte göra. Bara att det är färgen M59. Okej. Nu ska vi se här, jag kom på att jag ska inte lägga bort alla saker. Jag började stoppa penslar och sånt på sin plats ifall att jag vill sammanfatta i slutet. Sen har jag fått en Verb Extra Hydration plus Glossy plus Shine plus Heat Protection plus Glossy Shine Hairspray with Heat Protection. Jag undrar om det här är en multitasking spray lite likt Dream Coat eller? Application before heat styling spray from root to end on damp or dry hair. Heat style as desired. Det är ett värmeskydd alltså. Jag har aldrig hört talat om det här märket. Det är alltså märket Verb. Älskar värmeskydd. Jag tycker att det är en av de roligaste hårstylingsprodukterna som finns att testa. Det var ju spännande med ett helt nytt märke också. Sen så har jag en liten produkt till här. Det är... Oh, so fancy. Jag reglar lite för jag blev alldeles till mig. Sorry. Det här är från märket Wayne Goss som är en otroligt duktig makeupartist. Han har en YouTube-kanal och är liksom en av de största YouTube-kanalerna som finns. Även om det liksom har pågått länge, så att engagemang och sånt kanske inte är vad det har varit. Men en av världens mest kända makeupartister i alla fall har ju startat sitt eget märke med sitt eget namn, Wayne Goss. Och vi har fått The Essential Eye Kohl Pencil. Förra året tror jag att jag fick en palett, eller kanske året innan. Det är i alla fall den svarta träkajalpennan. Jag älskar kajalpennan som är gjorda av trä. Det är något speciellt med de färgerna. Och färgen heter, eller med den konsistensen, färgen heter granit. Very exciting. Alltså en helt ok mystery bag hittills. Men inte jättekul. Däremot, är det sista grejen nu? Vi har något större här. Men jag undrar vad det är. Är det Wayne Goss också tror ni? Kanske. Ja, oh jävlar. Vi har fått Wayne Goss The Luxury Eye Palette. What? Jag vill säga att alla mystery boxen också ser helt olika ut. Alltså, så jävla snygg eller? Det är samma som jag fick förra året eller? Jag har redan den här. Är det exakt samma som jag lyckades få förra året? Jag tror att det är det. Jag tror faktiskt att det är det. Det här är ju typ den perfekta paletten för alla er som gillar en neutral ögonskugga. Fast är det verkligen det? Jag måste nästan gräva här och titta på den.
och se om det verkligen är samma. Men oavsett, superkul. Det här är alltså Imperial Topaz. Frågan är om den som jag har är lite kallare i tonen. Gud, mitt makeupartist hjärta gör ju ett skutt. Jag ska sminka lite brudar i sommar. Undrar om det här inte kommer bli den perfekta brudpaletten i sommar. Ändå. Wayne Goss är väldigt dyrt. Så I'm excited. Alltså, om jag ska vara helt ärlig, lite besviken. Ingenting från Natasha Denona, ingenting från Charlotte Tilbury, ingenting från, du vet, såna här dunderpopulära märken. Jag får dubbelkolla så att det inte är någonting mer här i. Jag tror ju inte det. Det känns som att jag har fått mycket mer de tidigare åren. Med det sagt så är ju paletten jättedyr. Refill läppstiftet, ingen aning. Heat Protecten är kul, men absolut ingen aning. Luktar fan gott ändå, den där ska jag testa direkt. Penna från Wayne Goss, lite tråkigt med två saker från Wayne Goss som jag ska välja. Penseln ifrån Sonia G är jag supertaggad på. Kul med Ilia, roligt med deras egna, vad heter det? Good Molecules. Så det är alltså en helt OK mystery box, absolut inte en av de bästa jag gjort. Jag har flera såna här videor tidigare, jag lägger dem här i bild så här på slutändarna. Men ändå, helt OK rolig mystery box. Är det här någonting som ni hade betalat strax över 1000 spänn för? Alltså jag hade gjort det, faktiskt. Men det är precis på gränsen, om jag ska vara helt ärlig, den här gången. Tack för att ni kikade på dagens video, glöm inte bort att ta hand om er själva. Tryck på prenumerationsknappen om ni inte redan har gjort det. Så syns vi igen snart. Hej då!